It's something that intermingles in my very soul that manifests upon my tongue, O messenger of Allah. I mean, that's what poetry is. I hans födelse syntes hans utmärkta ursprung. Hans början var hög, liksom hans slutpunkt. Perserna spådde den natten han föddes om kval och om straff. Och i Kisras palats sprack väggen och taklisterna brast, så som deras här en dag skulle skingras. Den eld som de bett till i årtusenden drog sorgset ett sista andetag och slocknade. Sömnlöst av oro torkade Eufrats öga, liksom Sawa som vattnade tempelträdgårdar. Den törstige gick hem besviken. Det var som om eld kände sorg och blev fuktig som tårar, och vatten glödde och lyste. Från bergstoppar började jinnerna tala. Ljus gnistrade. Det skedde den natten som profeterna varnat och spådomar viskade. Sanningen blev uppenbarad. Men de döva fick inte höra det goda budskapet, och blinda såg inte varningens åsksken, fast spåmännen själva förstod och bekände sina egna falskheter. Över dem föll ett regn av kometer. På jorden välte avgudabilder. Och demonerna flydde från stigen som leder från uppenbarelsens himmel, som när stridselefanter började skena. Eller som de soldater vid Badr som vände när profeten kastade stenar som prisade Gud i hans händer. Som Jonas som kastades ut sedan han bett i valfiskens buk. Träd hörde hans kall och bugade ner och hasade mödosamt fram på rötternas fotlösa ben, medan kvistarna skrev som pennor i lera och damm, en sorts kalligrafi som besjöng hans rang. Och när han gick runt följdes han av ett moln som gav honom skugga i sommarens brännande ugn. Jag får inte ljuga om något av detta. Månen som klövs i tu av hans bön liknar hans hjärta som klövs för att tvättas med ljus och med snö. Han omfamnades av en grotta som då rymde tillräcklig nåd för att hålla fienden borta. Sanningen och den sanna gömdes där för de falska som trodde att mörkret var tomt, då de ej kunde tro och tänka att en duva förstås skulle lägga sitt ägg och nästa sitt bo och en spindel spinna sitt nät för skapelsens bästa. Han bar Guds skydd, mer tryggt än en rustning och torn, väl befästa. Och jag har aldrig drabbats av smärta så länge jag bett Gud att sända välsignelser över honom. Och aldrig bett om två värda skatter utan att hämta välgörenhet ur den finaste hand som kyssts utav läppar. När hans ögonlock slöts förblev hjärtat vaket. 40 år gammal, vid profetskapets mognadsår, var han ärlig, erfaren, samlad, och hans sömn lystes upp av drömmar mer sanna än det vi ser vakna. Prisa Gud. Uppenbarelsens gåva är aldrig förtjänad, men inte heller bör vi sätta i fråga den mystiska kunskap han hade från ovan. Hur ofta befriade inte beröring från honom från plåga, den sjuke från sjukdom, den vilsne från dårskap. Hans bön sände regn för att vattna fälten som torkat. En bön som en ljus fläck, en ensam vit flamma på stridshästens sotmörka panna. I så riklig mängd kom det regn att det rann som ur rämnande dammar.